Hallå! I den här eh, lektionsserien i straffrätt så pratar jag ju mycket om såklart om brott eh, och vad som krävs för att ett brott ska vara begånget. Vi har pratat om att det förutsätter att rekvisiten för brottet i fråga är uppfyllda. Eh, såväl de objektiva som det subjektiva rekvisitet. Eh, och Sen har jag också pratat om, i en annan del i den här lektionsserien, att du kan under vissa förutsättningar bestraffas trots att rekvisiten inte är uppfyllda. Det var ju de här, eh, förbered stämpling, förberedelse, försök till exempel. Alltså där du faktiskt inte har fullbordat brotts den brottsliga gärningen. I och med att rekvisiten inte är tillräckligt uppfyllda så kan du ändå få ett straff då enligt de bestämmelser som, som finns där i 23 kapitlet i i brottsbalken. Men det finns en annan intressant situation, nämligen att du kan begå en gärning som förvisso uppfyller alla rekvisit, alla nödvändiga rekvisit, för ett fullbordat brott. Du har fullbordat en gärning som är straffbelagd och då har vi definitionen i första kapitlet, första paragrafen, brottsbalken att då är det ju ett brott. Brott är en gärning som som är belagd med straffansvar. Och Om du uppfyller rekvisiten för den så har du begått brottet. Men då finns det en, ett par situationer där du ändå kan undgå straff och det är det vi kallar för ansvarsfrihetsgrunder. Eh, och det finns eh, tre stycken eh, ansvarsfrihetsgrunder, eh, åtminstone tre stycken. Eh, den första och den jag ska prata om i den här delen av lektionsserien. Det är nödvärn som vi har i 24 kapitlet, första paragrafen, brottsbalk. Den andra det kallas nödrätt så har vi i fjärde paragrafen samma kapitel och den tredje samtycke. Jättekort bara om nödrätt och samtycke innan jag går in på, på på nödvärlden. så är det så att nödrätt handlar om att du till exempel, jag bara tar ett exempel, du, du eh, går vilse på fjällen när du är på fjällvandring och du ser en stuga och, du, och så kommer det snöstorm och du måste rädda livet på dig själv genom att ta dig in i stugan. Då slår du sönder fönsterrutan och tar dig in. Då har du ju begått brottet eh, skadegörelse men också kanske olaga intrång. Men enligt nödrättsbestämmelserna så kanske du ändå inte får ett straff för det. Vad gäller samtycke så handlar det om att till viss del så kan vi samtycka till brottslighet. Till exempel så, här, så kan jag be dig så här, slå mig på käften och så gör du det. Då kan du undgå straff under förutsättning att du inte slår mig för mycket. Jag kan inte samtycka till mer än ringa misshandel så en öppen handflata med en liten rodnad, lite Lite, lite smärta sådär, det funkar bra, men jag kan inte samtycka till mer. Och så finns det en massa, egna alltså, massa mer bestämmelser, om du typ boxas i en boxningsring. Ja, då får du kanske göra mer än vad du får annars, så länge du följer spelets regler. Men jag tänker att nödrätt och samtycke, för jag se om jag hinner spela in eh, i en separat del, men nödvärn är det jag har, har för avsikt att prata om här. Och det har vi i 24 kapitlet, första paragrafen som jag sa, eh, och här kommer lagtexten mer eller mindre och vi, vi tittar på den här först översiktligt och sen i detalj. Enligt första stycket så är det en gärning som någon, alltså en som någon begår i nödvärn, utgör brott endast om den med hänsyn till angreppets beskaffenhet, det angripnas betydelse och omständigheterna i övrigt är uppenbart oförsvarligt. Här har jag fetmarkerat det sista där, uppenbart oförsvarligt, för det kommer märkas snart att där har vi en, en nyckel för att förstå om ett agerande faller under nödvärnsrätten eller inte. Eh, men, men det som står här uppe, det är ju, det är ju att eh, en gärning eh, som då uppfyller rekvisiten för att vara en nödvärnssituation, det ska bara vara ett brott om gärningen i relation till det som jag ska prata om alldeles strax är uppenbart oförsvarligt. Till I vilka situationer, nödvärnssituationen, eh, då har vi här i andra stycket, i våra fyra punkter i andra stycket. Den första punkten är ett påbörjat eller överhängande brottsligt angrepp på person eller egendom. Alltså om du attackerar mig fysiskt, du börjar boxas på mig, slå på mig, då är det ett, ett påbörjat eh, brottsligt angrepp på person, eller hur? Då får jag försvara mig. Det, är det, det här är ju självförsvarsregeln, fast på juridiska heter det nödvärn. Ett överhängande brottsligt angrepp är om du kommer emot mig och sen så, så, så känner jag att här har vi en hotfull situation och jag måste försvara mig redan innan att du egentligen har börjat begå brottet att slå mig. Då kan det under vissa förutsättningar också vara ansvarsfritt enligt nödvärnsbestämmelserna. Vad gäller brott mot egendom så handlar det om de klassiska tillgreppsbrotten, framförallt i, i eh, åttonde kapitlet i brottsbalken, till exempel stöldbrottet. Om, om du försöker stjäla min mobiltelefon så får jag under vissa omständigheter då, eh, försvara min mobiltelefon från att bli bestulen. Och Det kan jag göra. Jag kommer till snart prata mer om det. Andra punkten, den som är våld eller hot om våld eller på annat sätt hindrar att egendom återtas på bar gärning. Här är det viktigt att fundera på vad begreppet bar gärning betyder. Fundera lite, pausa. Eh, bar gärning, det är när vi, när vi ser brottet begås. Just i den situationen, just i den stunden när brottet begås. Då får vi, om jag ser att du just nu försöker ta min telefon. Då får jag gå in i den situationen och försöka återta den. Om du då brukar våld emot mig eller hot emot mig, säger släpp den annars dödar jag dig eller du slår mig på käften för att jag ska släppa den. Då har jag en så kallad situation För att jag gör det här på bargärning. Men bargärningssituationen slutar i och med att att jag inte direkt kan se att det är du som tar den. Så, så Vi tar ett exempel med en cykel. Du stjäl min cykel, men jag ser inte när det händer. Men när jag går hem från, från jobbet så står den på din garageuppfart. Då får jag inte gå in och ta den. Det är också ett brott som jag pratar om i, i en annan del. Men, men så får jag inte göra, utan då, då får jag ringa polisen. För Om jag då går in och försöker ta tillbaka min cykel, när den inte... Du, du skäl inte den. Jag kommer inte på dig på bar gärning utan jag ser att den står inne hos dig. Så kommer du ut och försöker återta den här från mig. Då har vi inte en situation för mitt perspektiv. Kanske det är det till och med du som har en situationen istället. Tredje punkten är den som olagligen trängt in eller försöker tränga in i hus, rum, gård eller fartyg. Alltså, Tänk dig en situation där du är hemma och någon tränger sig in i din bostad då får du försöka mota ut den med fysiskt våld. Eh, innan den kommer in men också när den väl har kommit in så får du mota ut den. Liksom. Eh, du får då använda eh, våld till exempel för att få ut personen i fråga. Eh, rum. Om eh, morsan tar sig in i ditt rum, eh, om du nu bor hemma med mamma, eh, slå inte henne på käften, det blir dålig stämning då. Det är inte ens en situation skulle jag säga. Den som vägrar att lämna en bostad efter till säger sig, har vi i punkt 4. Säg att du anordnar en fest och bjuder in massa människor. Och de är där och du har sagt att det här är en strikt alkoholfri fest. Jag vill inte ha någon fylla här. Och så ser du att människor dricker alkohol. Det här är bara ett exempel, det kan vara vilken situation som helst. Så fort du tröttnar på att människorna är hemma hos dig så får du säga, nu får ni gå hem, jag vill inte ha er det här längre. Om de då inte gör det, då får du bruka visst våld för att få dem att lämna ditt hem. Till exempel då, du har sagt att de inte får dricka alkohol, så dricker de alkohol och säger, nu är festen slut, du har brutit mot reglerna vi hade för den här festen. Så ut med er. Om någon då vägrar att lämna så, så har vi en nödvärnssituation som du får använda visst våld för att få ut dem. Jag säger det här med visst våld, för det återkommer till snart. Det är en, en viktig ingrediens i det här. Om vi då ska lösa ett case, alltså att vi, vi ställs inför en situation där vi funderar på, eh, är det här en nödvärnssituation och har, bör personen i fråga undgå straff på grund av nödvärnsrätten? Då kan vi göra det i, ett, i en steg-för-steg metod. Eh, vi, vi, vi tar det första steget här. Föreligger en nödvärnssituation? Det är det första vi måste slå fast, alltså de här som jag pratade om alldeles nyss, i andra stycket i 24 kapitlet, första paragrafen. Är det en sån situation? Det är det första vi måste göra. Det andra är, är gärningen uppenbart oförsvarlig? Den första stycket där, det får inte vara en uppenbart oförsvarligt brukande av våld från min sida för att till exempel få dig att lämna min bostad. Steg ett, lite mer detaljer då. Eh, ja, då har vi ett antal rekvisit. Vi hade ju fyra rekvisit där eh, som vi får jämföra med vårt fall och se, föreligger en av de här situationerna så har vi eh, en nödvändig situation. För det är nämligen så att mellan rekvisiten så står ordet 'eller'. Eh, och när ordet eller står mellan rekvisiten, det står inte mellan varje rekvisit, men ibland är det ett kommatecken och sen så kommer "eller" lite senare. Och då är det så att då skulle vi kunna sätta in eller på alla ställen där det där kommatecknet var. Då har vi lärt oss innan att vi har så kallade alternativa rekvisit och då räcker det med en utav de här för att man ska anses ha en nödvänds, befinna sig i en nödvärnssituation. Det, det var då ett påbörjat eller överhängande brottsligt angrepp på person eller egendom. Och här ska tilläggas också att du får använda inte bara din egen nödvändsrätt, utan du får använda någon annans nödvändsrätt. Så om jag ser att du blir attackerad fysiskt eller hotad eller så, då får jag gå in i ditt ställe och liksom hjälpa dig, att försvara dig och använda då din, din nödvändsrätt. Um, här brukar jag prata väldigt mycket om ska man göra det eller inte med mina elever i klassrummet. Men där får man ju verkligen ställa sig frågan kan jag göra någon nytta eller utsätter jag mig själv för en, en väldigt farlig situation så, så bör jag ju istället ringa polisen och sen så skitar jag gå in där. Men, men det där kan ni fundera ut själva, tänker jag. Um, men det är det första rekvisitet för det här. Det andra rekvisitet är då en situation där någon med våld och hot försöker hindra att en egendom tas tillbaks på bara gärning, som jag pratade om innan. Tredje rekvisitet, en situation där någon då olovligen tränger sig in till exempel i ditt hem. Och den fjärde, att någon vägrar lämna din bostad efter tillsägelse. En av de här, ett av de här alternativa rekvisiten måste du få träff på när du löser det juridiska problemet för att du ska ha en så kallad nödvärnssituation. Minst ett av ovanstående. Så det är det första steget. Konstatera, har jag en nödvärnssituation eller inte? I steg två så ska du då pröva det här, ditt brukande av våld till exempel, eller, eller den fiktiva fiktiva personen vi prövar i, i, i casets brukande av våld. Är det uppenbart oförsvarligt i relation till situationen? Här har vi ordet och mellanrekvisiten. Och då har vi lärt oss tidigare att då har vi kumulativa rekvisit. Och då räcker det inte med ett, utan här, här måste alla på något sätt vara uppfyllda. Men vi har en väldigt speciell situation när det gäller 24 kapitlet, första paragrafen, brottsbalken. Och det är att när det gäller de här rekvisiten jag pratar om kommer att prata om nu, då får inget av dem vara uppfyllda. Så det är liksom tvärt emot vad vi har lärt oss innan. På det förra steget, då måste en vara uppfylld. På de här steget, då får inte något vara uppfyllt. För att om något av det här blir uppfyllt, då har vi en uppenbart oförsvarligt brukande av våld, till exempel. Och vi ska jämföra det med angreppets beskaffenhet, det vill säga hur allvarligt är hotet eller våldet som den angripna möts av? Om någon springer mot dig med en macheta och säger jag ska döda dig, då får du bruka väldigt mycket våld. Om någon kommer mot dig med en vattenpistol och säger jag ska döda dig, mycket mindre våld. Jag tror att du förstår vad jag menar när jag säger att angreppets beskaffenhet i det ena fallet är mycket grövre än i det andra fallet. Allvarligt hot, allvarligt våld får bemötas med mer våld. Här brukar man ju prata om det här, hur, så mycket våld som nöden kräver, men inte mer. Angreppets beskaffenhet. Okej. Okay? Inte vara uppenbart oförsvarligt. Det får vara lite oförsvarligt. Du får använda lite mer våld, men inte uppenbart oförsvarligt, inte mycket mer. Och sen har vi då den andra här som inte heller får vara ibockad här då. Det angripnas betydelse. Alltså, det ska inte vara uppenbart oförsvarligt i relation till det angripnas betydelse. Till exempel så är det då en skillnad på brott mot person och brott mot egendom. Du får använda mindre våld för att återta din stulna mobiltelefon än vad du får göra för att rädda livet på ditt barn som någon står och riktar en pistol mot huvudet på. Alltså den sista situationen får du använda extremt mycket våld. Den första situationen får du använda väldigt lite våld egentligen, skulle jag säga utan att vara tokexpert på det här. Du prövar en situation mot de här två rekvisiten. Om du gör bedömningen att äh men, våldet är som, som jag har brukat i och hävda min nödvändsrätt. Det är uppenbart oförsvarligt i relation till antingen angreppets beskaffenhet, det vill säga att jag har använt alldeles för mycket våld. Eller jag har använt alldeles för mycket våld för att det som hotades, det var inte så betydelsefullt. Då har vi en situation där vi inte kan anse att vi har den här vanliga nödvändssituationen i alla fall. Sen kan man komplicera det här jättemycket mer och jag tänker att det kanske jag gör någon annan gång. Man kan prata om att någonting som heter inbillat nödvärn eller putativt nödvärn, att man tror att man är i en farligare situation än vad man faktiskt är. Och då kan man, då kan man komma undan med det också. Det är ett exempel på en sådan sak. Men det, det, vi, vi släpper det nu. Vi tittar på den här vanliga nödvärnssituationen. Omständigheterna i övrigt står det här också som ett tredje sånt här rekvisit. Alltså, en liten slasktratt men, men man kan tänka sig att man fyller den med... Eh, egentligen kan den hänga ihop med angreppets beskaffenhet. Om du möts av våld av någon som är mycket större än vad du är så får du använda mer våld än om du möts av våld från en som inte är så stor och stark. Alltså det är skillnad på om du eh, möts av våld från en eh, tränad MMA-fighter eller en År i pojke som säger att du är dum och att han ska slå dig. I den första situationen får du använda jättemycket mer våld än i den andra situationen. Man ska också säga att det är en oerhört komplex bedömningssituation som domstol får göra i efterhand. Vad betyder omständigheterna i övrigt? Kan det ha att göra med, liksom, är det sett på natten? Känner man att man är hotad för att man är ensam? De andra är fler. Kunde man kan också säga så här att kunde jag ta mig ur situationen på ett annat sätt än att bruka våld, då kommer jag inte komma undan med det med hänvisning till nödvärnsrätten. Du måste alltid först försöka fly. Först när du är i en situation där du inte kan fly, det är då du får börja bruka ditt nödvärnsvåld till exempel. Så, och det här är ju en ganska praktisk, bra grej att lära sig också. Möts du av en hotfull situation på stan, ja, men vänd och spring allt vad du kan. Springer de efter dig? och du känner att Nej, men nu kommer jag inte längre, det här är ju en återvändsgränd. Där börjar din nödvärnssituation. Det är där du får börja eh, med ditt självförsvar och kan komma undan med det enligt reglerna om, om nödvärn. Precis, inget av, det här, av de här tre får vara ibockat för då har vi inte en, en situation där man kommer komma undan med det. I alla fall hänvisning till den normala nödvändssituationen. Det viktiga att tänka på här också är att när ni får ett case, till exempel av mig eller någon annan lärare, eller ni ställs inför en situation och, och ni får en fråga om någon så här, är det här en nödvändig situation? Det är väldigt sällan vi får all information. Så Det kommer vara oerhört svårt för er att göra en 100% säker lös, lösning på det caset med att ja, person A kommer undgå straff på grund av nödvärnsrätten. Er uppgift är att utifrån det här resonemanget vi har haft nu redogöra för under vilka förutsättningar Finns det möjlighet för den här människan att undgå straff? Vad vet vi som styrker att nödvärnsrätten kanske är praktiserad på rätt sätt? Vad vet vi som säger att ja, men här, oh, det blir tveksamt för den här människan att liksom komma undan med det här? Vad vet vi inte? Det är också en jätteviktig fråga. Vad vet du inte? Du ska, du, ska, du ska ställa motfrågor till caset. Alltså, men jag vet ju inte vilken situation det här är. Jag vet kanske inte hur många han bemöttes av med det här hotet. Hur, var han ensam när han överfölls? Eller var han tio och den som över, de som överföll bara två? Alltså, sånt kanske du inte vet. Var den ena stor och stark när han var liten svag? Hade den ena vapen? Ja eller nej och så vidare. Det är också en huvudregel. Om du bemöts, möts av någon som inte har vapen, då, då ska du helst inte använda vapen själv heller. För att då, då finns det en risk att det anses vara uppenbart oförsvarligt våld. Eh, sen kanske man gör det ändå. Alltså, allt det jag pratar om nu är ju om du kommer undgå det juridiska straffansvaret. Eh, vi kanske försvarar oss för att vi tycker att det är viktigare att överleva än att vi undgår ett juridiskt straffansvar. Men då kan man tänka att man kanske kan få ett litet straff för det. Även om det också kan bli lite lägre. Det är en annan del av den här nödvärnsrätten. Om du, om du går längre än vad, vad som är nödvändigt så kan du liksom straffas för det, men du kan få ett lite lägre straff. Det kanske också får möjlighet att prata om vid ett annat tillfälle. Så två bra steg att ta sig an problemlösning kopplat till nödvärnsrätten. Hoppas att det var förståeligt.